hans kamp, men jag är relativt övertygad om att det kanske kommer. Hansen här då, hon spelar istället och gör det ganska kyligt. Vi har en ny målskytt idag som även gjorde mål igår. Moa Glans. Ja, jättekyligt. Till och med jag trodde faktiskt att hon skulle skjuta i det läget, men jättefin passning.